Malmö, giganten. Haha! Jag har hört talas om Gunilla. Nu måste vi... där är hon, Gunilla! Gunilla! Kolla vilken jävla grej! Hon verkar jättesnäll den där Gunilla. Hur som helst, vet ni vad? Nu är jag då i magiska Malmö på Sportfiskegiganten. Det är högsommar där ute. Rickard har ju alltså utmanat mig på det här. Vem som fiskar en McRubber bäst. Men med tanke på väderomställningarna vi har och den här tropiska värmen så kommer vi göra någonting helt annat idag. Vi ska fiska torsk med McRubbers. Nu kör vi! Och Gunilla, ge oss kärlek! Ja, hon sa det till mig. Idag vinner jag. Det här, det är en McRubber. En av många kreationer som kläckt sig med skalle för en herrans massa år sedan. Den har tagit många timmar att få till perfektion. Och för många så har den givit fantastiska minnen. Nu är det dags att se om Sveriges sportfiskebutiker kan fiska den bättre än mig. Välkomna! Det här är The McRubber Challenge. Tjena! Välkommen till Sportfiskegiganten. Ja, då är vi inne på Sportfiskegiganten. Häng med, jag ska visa. Vi har en gedigen klädavdelning med lite olika kläder, både för sommarbruk och vinterbruk. Vi är lite specialiserade på vadarbyxor. Ni kan ju se, här är massa att välja på. Allt från billiga kit till riktigt vassa prylar. Vi har fiskesätt, vi har jiggar, vi har wobblers. Det är en stor butik, 800 kvadratmeter butiksyta här och sen har vi ett stort lager dessutom. Så jag kan säga dig att hittar du ingenting på Sportfiskegiganten, då ska du sluta fiska. Eller så har du redan för mycket grejer så att du får hitta en ny hobby. Ja, vi har en rätt så stor fin flugfiskavdelning också faktiskt. Allt vad det skulle kunna behövas från flugbindning, flugspö, flugrullar, flugor. Vi har faktiskt en väldigt gedigen havsöringsvägg. Vad kan det här vara? 5 meter plus 7 meter bara feta beten, handgjorda, icke handgjorda, fångstgivande, icke fångstgivande, allt! Vi har ju predatorprylar dessutom ju. Ni har ju svartsunkers, McRubbers, de vet vi ju. De fungerar i alla lägen. Idag ska vi ju prova se om torskarna gillar dem. Ja, här är ju faktiskt, här är hårdbeten, här är gummibeten, vi har en jävla massa spön. Och vet vad vi har mer? Gunilla, en nyanställd, urvacker varelse. Jag har inte en fluga från här. Den ligger bara där uppe och solar i sin lilla lampa. Ja, det är Sportfiskegiganten. Det är väl värt ett besök. Lundavägen 56 i Malmö. Och pallar du inte komma hit så finns vi på internet. Sportfiskegiganten.se. Ni är alltid välkomna. Var ska vi nu då? Jag tror vi ska till höger här. Till höger? Ja. Det är helt otroligt. Ja. Jag förstår inte. Sväng höger till regiment. Sväng höger. Här finns det militärer, måste göra med regiment och så. Ja, absolut. Ska jag skruva fast den rackaren? Japp. Så, lite maud. Hör du rackare? Vet du vad det är dags för? Det är sådär, vi ska fiska McRubber Challenge va? Fan vad trevligt. Men idag blir det ingen gädda. Nej, du har ju twistat till detta här. Du har ju twistat torn där borta, så turning torso. Turning torso. Och där borta har vi utomlands. Och idag... Ja, just det är faktiskt inte... Är det hörnet? Där är Barsebäck. Ja, det är Barsebäck. Ja. Och sen har vi ju Danmark där. Precis. Men det som är lite roligt här idag, vad är det vi ska göra? Berätta nu, kortfattat. Ja, vi ska fiska torsk. Torsk! Ja. Det ska bli skitkul. Det ska tilläggas att jag är ju ingen expert på detta här. Inte jag heller. Nej, utan vi kommer att ha trevligt istället. 2 glada amatörer som är ute och spelar fullgubbar. Ja, ungefär. På Öresund. Men det ska, alltså
någon torsk borde vi kunna peta upp. Vi måste det, för jag har inte med mig någon mat. Planen är, jag har planerat att vi ska få en torsk och tillaga den idag, så känner ingen press. Jag har sillhäcklar med. Ja, då får vi Men köra säg sill i inte det värsta till fall. någon bara. Men det heter faktiskt strömming. Jaha, heter det sill? Strömming. Sill. Strömming. Sill, vi är för fan i honungslandet. Strömming. Här säger man sill, det är stora feta grejer. Alltså. Det är inte sånt smått skit som ni har där uppe. Ja, det är halvkilos sillar. Upp till bevis. Du ska få säga. Ja. Men du, jag har med mig en liten påse till dig här med lite... Är det sant? Med lite grejs. Är det juleman som kommer på besök? Kolla! Sån där. Bassar, va? Kolla. Fan vad nice. Sen tog jag med mig de här. Det här är egentligen de nya Macrobber Challenge, The Year of the Macrobber-färgerna. Yeah. Som vi skulle ha fiskat på. Så jag tänkte utmana dig idag. Kan du få en torsk på en sån där? Jag ska först fånga på en annan. Innan jag ger mig på en sån här. Du lite? Ja, lite. Okay. Alltså detta här är ju torskgodis deluxe. Ja. Det här också, eller? Just det, blåsill var inget bra. Nej, det kan du hota. Men det där kanske funkar. Nej, det så... Ja, vad är det för regler? För det är en tävling vi ska ha idag. Ja, alltså jag är ju lite gäst i båten ju. Så det är du som kaptenen. Nej. Alla bestämmer. Du bestämmer. Alla butiker vi har varit på bestämmer reglerna för dagen. Alltså jag ska... Flest fiskar, störst fisk, längsta, minst, ingen alls. Jag säger faktiskt, kan man säga 2. 2? Ja, 2. Störst och flest. Så det kan bli lika ändå. Störst och flest. Ja, men vi kör på det. Men är det någon minimått här eller något? Eller vad är det för... Jag vet inte ens vad som är. Jag har fiskat en gång torsk här. 40 centimeter. Ja. Du får alltså ta en torsk på 40 centimeter. Ja, men det kan man ju inte. Det är bara ett stort huvud ju. Ja, men det blir några härliga filéer som är så här små. Så får man en torskmacka. Ja, du har ju för fan sån mässerkock ju. Så jag måste fånga en torsk. Jag får smaka färsk torsk lagad av stjärnkocken. Ja. Klass. Ja. Och vart ska vi då? Ja, men bara kör för fan. Då börjar det. Vem fiskar en Macrobber bäst? Välkommen till The Macrobber Challenge. Ja, tack. Bam! Kör vi då. Kör vi. Ditåt. Jag bara kör. Och det är inga stenar eller någonting här? Nej. Nej. Okej. Rickard! Jag känner på mig att det här kommer bli en härlig dag. Fan, tänk om vi får en ål. Ja. Ål. De fick en jävla cool fisk, någon sån taggig historia. Dödsmördarfisken. Hur visste du det? Ja, jag läste på Dödsmästarforum. Ja. Och vet ni, idag har jag skepparkepsen. Den här finns det bara ett fåtal stycken av. Den här fick jag av Matt när jag var i Seattle här för ett år sedan. Manchester, klassiska Grundéns-loggan. Skrytlagom. Känn på den, det är Manchester. Ja, den är läcker. Förstår du hur mycket torsk det kommer komma upp med på idag? Jag får nog fan ha kips på mig om jag inte ska bränna skalpen. Och du ska fiska haspel alltså, som jag har förstått det? Ja, tillåter. Vågar du ge mig ett haspel? Ja, du tar haspel. Det ska du se när jag outfishar med ett annat spö. Ja, du har ju för fan linje och allting på en tjock sak. Idag går det ju faktiskt ut lite grann på att, så att ni vet, idag kommer vi faktiskt ha ihjäl fisk om vi får det. Ja. Vi ska laga en traditionell asiatisk Burning Flame Ash Shubidoo special torsk här i båten mellan Danmark och Sverige. Det är planen. Kolla maneter också! Ja, och ålgräs. Oj. Det är hett. Alltså slow close i Macrobber Challenge. Det är ungefär lika lätt som att gå upp på morgonen. Alltså. Om man till och med får ett sovmorgon. Så jag har gott självförtroende. Jag tror inte han kommer ha en chans. Han sa så, ska du verkligen köra haspel? Jajamän. Så men det tror inte han på. Men jag tror att du fabricerar nu. Det var du som sa att man måste ha haspelspö och så. Ja, han sa, den där jäveln, han sa till mig så här, man måste ha haspelvispar här ute i sundet. Annars får man ingen kod på kroken och så.
Precis. Och då sa jag så här med den bredaste rospigskan. Hörru du gossar, fy fan jag ska nog ta och vifta upp dem med en klassisk ambassadörrulle. Ja. Vad heter det? Jag sätter fantarna på en 80 grammar. Så lite downsizer. Kör du din 200 grams. Slår du med huvudet. Vet ni, jag har hört att 08-färgen, det är den bästa färgen här nere. Jag har hört. Ja, faktiskt. Det finns bara 3 såna här. Skojar du? Kolla, där är en flygande elefant. Ja. Yes! Jag har den. Det kommer. Ska jag visa dig ett litet trick också? Jag gillar tricks. Du vet de här snapsen vi har? Vi har kommit med lite nya krokar här. Det här är då skallen här då. Så då med en sån här S1-snap. Kolla. Då gör vi bara så här, vet du. Så. Och sen tar vi då, för du sa ju att man inte fick någonting på annat än rödsvart, va? Ja. Ja, den kan funka faktiskt. Den kan funka. Där. Motor är lös. Ja. Inte den här då, ryggenströmmingen. Ja. Nej. Nej, då tar jag en köttrös bara därför. Ja, men det är väl ungefär 100 valet. Ja. Står här i KG. Käkar du kakor eller? Nej, KG. KG? Vad säger man? Kaxi. Sitter jag här i kaxi. Så. Kommer det Oj. Han kan ju kasa den på botten också. De här torskarna då, gillar de liksom rasselkammar och skit? Eller? Ja, de gillar det mesta, torskarna faktiskt. Gör de det? Men ändå måste man ha finessfiske liksom. Ja. Jag vet inte fan hur finessfiske detta är. En jigg och en skalle. Men på med, har de rasselkammare? Ja. Okej. Kör vi då? Ja, det gör vi. Fan, tänk om vi får torsk. Jag är helt exalterad. Alltså. Ja, men detta är ändå lite kul. Du släpper den så jag. Vad fint den ser ut. Den här kommer de bita på alltså. Absolut. Hur länge har giganten funnits egentligen? Det var en mycket bra fråga, men jag tror 13 eller 14. 13 år är det. Och hur startade du då? Så det var jag och Rostarn, kollegan då, vi jobbar i en annan fiskebutik. Ja. Som jag jobbar i, alltså jag är en riktig butiksråtta. Alltså. Där var jag i 10 år, så det är 23 år i en sportfiskebutik. Oj, vad heter den butiken? Fiskekompaniet. Ja. Och sen slutar vi där och så startar vi en egen. Ja. Ja, sen är det sen dess i alla fall. Det blir bara lite fiske. Ja, är inte det nackdelen liksom? Man tror så här att man ska liksom leva på det man älskar och få göra det så mycket man vill. Och så börjar man jobba med det och så fiskar man mindre. Blir det mer att man får lyssna på alla härliga rapporter? Exakt. Nej, man visste just för man hade hållit på med det i 10 år innan så visste man gav sig in på att det är. Men jag tror många startar en sportfiskbutik just så som du tänker. Ja. Att oj, fy fan, nu ska det fiskas. Vilken dröm att leva på sin hobby. Ja. Hur kan snoken låta när han inte får någon fisk? Han får jävla glas alltså. Han är ändå inte ett jävla skit för fan. Står jag ute med ett jävla hav i gunget in i helvete. Åh! Fan vad det blåser! Ja, det är ett jävla blåsande och ett jävla torsken i närheten för fan. Hajar inte firre! Jävlar vad jag måste snoka hem den här jävla jiggen alltså. Helvete, varför hugger de inte, Klas? Kör ju rödsvart för fan, 08-färjan. Det ska bara spruta saliv och flabba på mig för fan. Hur jävlar? Hajar du? Fan, jag hade varit så här långt söderut för fan. Knappt utanför 70-skyltarna i Stockholm för fan. Känner mig helt vilsen, Klas. Jävlar! Hajar du? Alltså vad långt ner? Rille! Hajar var långt ner? Jävla långt ner i landet alltså. Vi är för fan närmare kontinenten än hemma. Fattar du? Tyskland är närmare för fan. Vi kan fan åka till Berlin för fan. Gammeldansk. Ja. Hajar du? Det är helt sjukt. Japp. Har du en? Japp. Nej. Jo, det är fan sant. Oj. Fan, vi fick en torsk. Men du skulle ju få den först. Det gör inget. Nu har vi en torsk. Nu har vi lunchen, Kira. Tappat den där nu för Nej, för fan. Den verkar stark. Det har inte hänt så mycket. Jag
Kanske världens ruska med tång. Den kämpar ingenting. Var är den då? Jag vet inte. Oj. Ta den! Där är det. Ja! Han gjorde det. Där har vi i alla fall lite för er. Nu ska vi livewella. Lite underskattat bete om jag får säga min mening till torskfiskar här ute. De har ju en sån här karaktäristisk rullande gång och sen har jag ju skjutit till den med lite rassel där bak också. Kunde inte låta bli. Och rödsvart är ju magi i Öresund. Magi. Den här torsken då som vi har fått här, den käkar krabbor och det är precis det vi vill ha. För då är de godast, smakar de lite skaldjur också. Den här kommer bli så god. Men vi behöver nog en till. Den största men minnet från en MacRubber är faktiskt när jag och Rostarn är ute och fiskar i vår lilla lokala sjö. Det är lite grumligt i vattnet, eller ganska grumligt i vattnet, och så här strålande solsken. Jaha, tack gubben. Varsågod gubben. Och så, ja, det händer inte särskilt mycket. Och så sätter Rostarn på en MacRubber. Den har svart rygg och sen är den glittrig. Det borde du ju veta. Glittrig, silverglittrig med röda ögon. Ja, den har vi inte längre. Nej, det var ju synd. Men han är fullständigt outfiskar mig. Alltså det är helt sjukt vad de ville bara ha den jävla jiggen. Och så sätter jag på en MacRubber, svart rygg och pearlmage. Alltså. Då får jag faktiskt lite fisk. Men han bränner faktiskt en gädda som är... Den är inte ett gram under 15 kilo den dagen. Alltså. Han är så en jävla gris. Alltså vissa dagar kan det ju vara helt... Det var som jag vet Robert Balkov i Rügen. Ja. Han sa det förr i tiden. Sätt på en Big MacRubber. Ja. Det var, alltså, fick du inte en 10 kilos gädda så kunde du bara åka hem. Så. Ja, det är rätt sjukt faktiskt. Ja, de var helt sjuka där. Alltså, det var ju när vi började där. Alltså det kom ju upp, du vet på de första 1000 MacRubberarna och Big MacRubberarna jag göt. Kom det upp över 110-plussare. Oj, det är helt sjukt. Det är sjukt. Då får man hålla i grejerna när man fiskar med dem där. Ett spår som vi säljer väldigt mycket av till det här torskfisket, grundvattenstorskfisket som ni säkert har sett någonstans, är Svartzonckers Black Series, the downsize i haspelversion. Faktiskt ett riktigt trevligt spår. Bra ryggrad, bra prislapp, kastvikt upp till 90 gram, men man kan utan någon konstighet att pilka, alltså låta bara jiggen studsa på botten, kanske upp till och med 150 gram med detta spåt. En haspelrulle, 4000 storlek. Jag kör 0,17 flätlina, men man kan faktiskt köra ännu tunnare för att skär lite bättre i vattnet och hela den här biten. Men mellan 0,15 och 0,20 är ju perfekt. Och i änden på den ska man ju absolut ha en MacRubber Big Bass i en rödsvart Stockholmsfärg. Den gillar de. Så det så. Så är det. Är det dags? Ja, det är dags. Ja, det är dags. Ja. Fan, du är glödhet gubben. Ja, men du... han drar i mig. Så du? Nice. Rödsvart. Det var ett jävla snaskar om det. Det är riktigt lätt. Är du beredd? Det är en gädda. Nej, för fan. Ja, den är större än den andra. Ja. Ja. Oj. Ja. Prisa herren. Va? Där satt den. Tell you man. Red and black. Ja, du är glödhet. Nu lägger vi in här så tar vi i mer. Vi tar några till. Fan, jag får ju stryk här av den där jäkeln. Torska. Jag slänger ut igen för jag vet var de bor där borta. Gillar du att fiska gädda mest? Ja. Jag med. Och mask.
Maskus? Ja. Jag vet inte fan, det var inte det var nog bara för mig inte. Ett jättesvårt vatten. Ja, det var nog det. Jag tappade ju en direkt, eller dag 2 typ. På ett sånt jävla ytbete. Jag drog på fel. Det var som en masken kom så jag blub så tog jag det. Så, ja, och sen fick jag en halv i slutet. Ja. En halv? Ja, fan. Vad betyder det? Nej, det var att jag hade inte fått någonting mer den veckan. Och så vår guide sa, de kallar mig Dick. För liknande. Dick, jag är ledsen alltså. Jag behöver sticka 4:00 idag. Hem till familjen. Så där är ju ett alternativ. Det är att du hoppar över i Mats båt, den andra guiden. Och röstar där. Nej, fan jag pallar inte. Det ska vi göra. Så sa han Matt. Ja, så här är det Dick. Nu ska du fånga en muskie. Okej? Det är en whisky. Stjärnqvist hade väl fångat 3 tror jag. Så jag fick ha hans spinnare. Och så fick jag stå i fören. Och så körde han till en liten håla. Vad var det? Miltona? Eller? Ja. Ja, men vad fan, då hade ni inte. Då var inga dåliga sjöar. Miltona och Battle var ni väl på? Ja, så kastade jag ut där. Så, vad heter det? Efter 3 kast så kom det en muskie. Så kommer han så. Och gjorde 8 åt det. Ja, och sen puff! Och sen, go ahead Dick! Fy fan. Shit! Eller han håller inte, han gör Han så. måste ha varit less på dig alltså. Jo. Men nu det, man skrämde ju bort. Fan fick han Matt en i 8. Tog han. Ja. Nej, jag älskar maskefiske. Samtidigt som jag hatar det. Jag Jag gjorde 7 dagar på Milax med Matt Seaford utan ett hugg. Åh fy fan. Inte, han hade heller inget. Ingenting. Fisket var helt avstängt. Ja, och nu är det halvlek och vi är hungriga. Ja, det ska bli gott att käka lite. Ja. Dagens meny då, det blir, vi ska göra en liten take på en klassisk kinesisk rätt. Jaha. I Kina äter man ofta många olika komponenter av mat. Så vi ska ha ris, det har jag med mig, kokt. Sen kommer vi göra en sallad. Och då är det en väldigt traditionell sallad. Jag brukar säga att det är kinesernas tzatziki. Smashad gurka. Jaha. Och det är gurka som man spöar skiten ur. Massa koriander, massa sticklök, massa chili, massa vitlök. Sesamolja och så chongqingvinäger. Och lite socker och sesamfrön. Jag kan säga att snålvattnet börjar rinna på man redan nu. Gött. Men vi ska spä ut den lite mer. Så att vi ska ha lite selleri i den också. Och lite tomat. Och sen då, de här torskarna som vi gör salladen först så att det är klart. Sen torskarna, de kommer vi filea upp. Så kommer vi skära dem i tunna skivor. Ja. Och så kommer vi lägga dem på folie. Så kommer vi gå lös på dem med den här. Ja. Och då ska vi pensla dem med en liten söt, sur, stark sås med ingefära, sesamfrön, chili, lite soja. Fan, Det blir nog bra det här. Det låter gott. Yes. Det låter jäkligt gott till mig. Vet du varför man gör så här, Rickard? Nej. För att få ut smaken. Ja, för då får du ut en del av sötman i gurkan. Plus att den suger åt sig den lite goda dressingen vi kommer ha. Du verkar kunna de här grejerna. Var kommer detta intresset ifrån? Nej, men det är gott att äta liksom. Jo, men vad fan titta på mig. Jag är glad att äta jag också. Inte kan jag sådana här heta grejer också. Nej, men du De är måste lat, bli jävel. inspirerad av Men du är lat. Lat, ja. Ja, alla som inte kan laga mat, de är lata. Ja, men det är jag. Sitter där. Nu går de till Statoil istället Ja, och köper en grillad med räksallad. Nej, Ja. men vadå, det är väl som med allt. Intresse. Jag gillar att skapa grejer. Och för mig var det så, när jag växte upp så var mat liksom en viktig del för mig.
Vi hade det inte så superfett liksom, men det fanns alltid mat hemma liksom. Och det var aldrig något halvfabrikat, utan allting var lagat på riktigt liksom. Ja. Och jag tror att får man de förutsättningarna att se vad man kan skapa av liksom, du vet, ett kycklingskrov och lite kryddor och en morot och en lök liksom. Ja, det är klart. Om man kan se hela den biten och få möjlighet att vara med om det, då... Men du har haft en restaurang väl? Jo, jag har haft 2 restauranger jag var delägare i. Jaha, fett. Ja. Och då har du stått där och lagat mat då? Varit kocken? Så att det är alltid... Jag bestämde mig faktiskt att bli kock när jag var 10-11 bast. Jaha. Man kan säga så här, att vara kock i en restaurang, då skulle jag säga att man kanske lagar mat 15% av tiden. Jaha, resten bara plockar man undan. Resten är städa och packa upp och inventera och räkna och sånt där som inte är så kul. Shit, oxfilén är slut. Yes. Sitta i telefon. Ja. Det luktar ju så jäkla gott alltså. Fan vad fint. Det här är då en väldigt klassisk grej. Som nästan överallt i Kina så är det här som ett litet tillbehör. Som man har liksom och käkar innan middagen eller med middagen för liksom... som ett litet extra snack. Men du ska göra någon form av dressing till den. Ja, det är det vi håller på med nu. Ja. Då, här är en speciell vinäger, Chongqing-vinäger. En väldigt typisk vinäger som används enormt mycket i det kinesiska köket. Lite vinäger. Jag har inget normalt har du socker här, men jag tog lite sweet chili istället. För att göra det enkelt. Sweet chili. Då har jag valt ett Himalaya-salt. Lite mer mineralskt. Det är sånt som är lite råsaktigt. Yes. Ja. Det smakar lite mer metalliskt och just till det här passar det jävligt bra. Så lite sesamfrön. Så, jag tror faktiskt vi ska ta en till chili där. Och så bara joxa. Joxa sig! Nu bildar det då. Kan man göra. Nu ringer det här nu. Det var gott. Det var fan man bra fjong i den. Ja. Fråga vilken stark man. Det var gott. Då är tillbehöret kvar. Nu är det torsken då som ska göras. Nu ska vi göra en dressing till den. Då tar vi mer av den här Chongqing-vinägen. Så, för syran. Det ska vara lite sesamolja också. Så, där. Sesam. Och då, när man väljer sesamolja, då ska man oftast ta den som är mörkast. Okej. Den smakar mest. En gnutta sojsås. Och då är det viktigt att det är mushroom soy. Till det här. Det finns ju typ 50 olika sorters sojor. Ja, de brukar man säga på kinesrestauranger. Står framme. Så, och så lite sweet chili. Normalt skulle det vara socker, men vi tar det här för det blir bra sälta i det. Och sötma. Nu ska vi ha ginger. Har du bonken med dig? För vi måste ju mörda fisken. Glow in the dark. Man hittar den. Nöden har ingen lag. Vad säger du, Claes? Nej, men jag har egentligen ingenting emot så länge man äter fisken. Ja, nej för fan. Det är ju självklart ska man få lov att ta hem fisk. Det här, alltså jag käkar mycket fisk. Ja. Det finns ju inget mer hållbart än att göra det vi gör nu. Nej. Men de flesta vet ju knappt hur fan en fisk ser ut. Liksom. Nej. Så. Men nu är det dags att... Ja, det är fett med krabb i den här. Framförallt någonstans är det så här, om man då har ihjäl fisk, då tycker jag att man kan visa respekt för fisken på det sättet att man gör det med ett bra verktyg istället för en stor jävla sten som man bara mosar fisken eller tar en rostig tång eller något. Utan... Det finns ju himla massa billiga bunkers. Ja. Man kan köpa. Man kanske känner någon cool betesbyggare som kan göra en snygg åt den. Ja, faktiskt. Men för mig är det viktigt också att visa respekt för fisken.
Alltså det kan inte bli mer ekologiskt ju. Nej, det kan inte bli så mycket färskare heller. Nu ger vi de här bitarna till våra vänner här. Ja. För här sitter vi faktiskt mitt ute i sundet mellan två länder. Filerar en nyfångad torsk som vi ska tillaga här enkelt och sporadiskt. Han slog den då. Ja, nu tar vi och häller på den dressingen här på. Då Ska blir vi det en äta liten... med pinnar nu också? Ja. Ja. Det blir en liten snabb marinad här utav En torsken. jävla bonne från Kolla här hur Sverige. den drar ihop sig på en gång. Ja. Det är det Det blir som en räka nästan. tydligaste tecknet på att fisk är färsk. Är det så? Yes. Alltså du ska alltså lägga dem där och sen ska du använda den så blir det typ grillat. Yes. Är det sant? Ja. Om ni säger en sån bara en tracker brinner upp så vet ni det. Den som sitter högt upp i ett Corning Torso. Detta kommer sluta med att jag kommer fara ut och fiska torsk nästa helg. Är det så? Men koriander luktar Kina. Ja, det luktar Asien. Ja. Och så när ni gör det här, var inte nära bensintanken då. Vad bjuder du på? Ja, det blir då är torsk från sundet, fångad av mästaren himself. Som vi har gjort lite Asian style i. Vi har bränt av dem här med en liten marinad då utav chongqingvinäger, chili, ingefära, vitlök, sesam och soja. Och så lite koriander och sticklök. Sen har vi gjort en sån här klassisk smashad gurksallad. Och sen då, Och jag och pinnar. när man äter i Asien så använder man grisen eller risskålen egentligen som en haklapp. Liksom. Detta här kommer ju att ta 3 timmar för mig att äta med ett par pinnar. Nu slänger vi över en 4 här då. Vill du ha? Jag har faktiskt med mig en sån här om du vill ha. Tack. Men den här salladen, ska man slänga upp lite sånt på den här då? Ja, Eller man bara plockar lite därifrån? det är bara jättebra. Ja, nu ska jag prova. Skål höll jag på att säga, men bon appetit. Alltså den var ruskigt god alltså. Den bara försvann ju. Jäklar. Åh! Vilken lyx Sara. Fin middag har jag inte ätit på mannaminne alltså. Jag går över till skeden så jag kan släba i mig. Åh, vad gott. Det är de här som gör att torsken är så god. En till. Jag släpper tillbaka den så kanske någon torskrackare får lite mums i sig. Nej. Jävla lirare. Alltså det finns ju en hel del sådana där förutfattade meningar om olika delar av Sverige och så vidare och så vidare. Stockholmare får ju oftast jävligt mycket skit. Ja, absolut. Upplever du ibland att folk inte förstår vad du säger när du pratar och sådär? Ja. Hela tiden. Fan, jag fattar inte. Jag har så jävla svårt att artikulera. Eller en skåning pratar med en skåning. Ja, nu ska vi köra... Vad säger du? Ska vi köra en bit ut och hutta lite? Ja, skriv en panna i landet. Det är enklare att prata. Men vad är det finaste liksom, skånska ordet du kan då? Jag tycker skånska det är fint. Jo, men det förstår jag. Jag tycker också skånska är fint. Men jag tänkte det är något specifikt ord liksom, som du brinner extra mycket för. Nej. Liksom. Men det roligaste är nog balle. Balle? Ja, det är en balle på skånska. Ja, det är en skottkärra. Ja, skinka är det? Ja. Jaha, jag tror det var skottkärra. Så jag har en kompis som sa, vi hade en Stockholms idrottslärare, sa fan, jag ska bara sträcka ut min balle.
Du stod och drog. Så Jag kan ju förstå att det blev lite missförstånd där. Och grina och skratta ju. Ja. Och då är det ju grina, då står du och bölar. Ja, då gråter man. Nu har de ändå gjort lite bra. Nu är det ju 5 torskar i sundet ju. Ja, det är superbra. Ja. Så då blir det ju inget rovfiske på det sättet. Och jag tror faktiskt kustbevakningen har rätt bra styr på det. Ja. Nej, vi får nog vara rädda om det vi har. Fiska hållbart. Behövs inte rovfiske. Har man fångat 5 torskar så kan man får ju faktiskt lov att släppa tillbaka en torsk. Man behöver inte ta hem den liksom. Nej. På detta grunda vattnet är det ju no problem. Nej. Att stoppa i den igen. Ja, men Tyst med det där, jag har sagt till det flera gånger. Ja, det är ett jävla kacklande. Ja, YouTube-fenomenet. Ja. Ja. Snart får du göra så här brandingtröjor med bilder på dig själv och signera på mässorna och sånt där. Ja. Ja, framförallt på typ sociala medier. Hur många snaskargösen har ni sålt? Det är, fan, det spelar ingen roll vilken sort som kommer. Så är det en snaskargös som den är mycket populär. Känner du liksom att den är så pass bra så att den förtjänar den rollen? Ja. Eller är det bara en myt liksom? Nej, jag hade jäkligt Men bra varför fiske. fiskar vi inte med snaskargösen nu då? Men torskarna är inte glada i gös. Nej, De har aldrig sett det så. alltså. Men en rödsvarta varelser. En rödsvart snaskargös. Ja. Åh jävlar. Då är det smält i grejer. Ja, tjena gubben! Det är snaskar. Ja, vi lagar lite mat har vi gjort och sådär. Så det är trevligt. Det är blåsigt och regnigt och soligt och sånt. Så det är skönt. Regnar det också? Ja, inte här, men jag har hört att det regnar i Borås. Du, Rickard vill snacka med dig. Han skulle behöva hjälp med en grej. Och jag har berättat för honom om att du är så jävla härlig med djur och sånt där. De har en sån här jävla leguan. Ja, de heter Gunilla. Tjena snoken! Tjena, har läget? Ja, det är lugnt alltså. Jag åker till jobbet. Annars är det bra i varmt. Men fan, jag har ju hört att du inte gör ett piss på ditt jobb. Hur fan kan du då vara trött? Nej, jag skojar med dig snoken. När kommer du ner nu i helgen och bygger om det här terrariet? Mer solsting. Ja, men så gillar du ju djur också. Ja, så Snoken. gillar du ju. Jag har hört att du vill ha en leguan hemma. Tänkte jag, då kan du ta med dig skitet. Nej, det är bara att skoja med dig, snoken. Jag är ju din, eller du är min stora idol, så jag var tvungen att snacka lite med dig. Jo, jag för helvete, jag snokar ju ihjäl mig. Jag har ju fan snokat upp en torsk för fan. Nej, men vi måste ju fiska ihop någon gång. Ja, för fan! Det ska vi göra ju. Fan vad vi kan snacka då. Kan du visa mig allt du kan? Ja, Men du, nu ska vi åka till Danmark. Ja. Ja. Ha det bra. Skitfiske på dig, kram på er. Ja, hej då. Hej. Hej. Vad är din drömkund? Min drömkund. Ja. Ja, det är en som kommer in och säger tjena. Och jag säger tjena. Jag tänkte gå all in idag. Okej? Jag behöver helt ny uppsättning. Jag skiter i vad det kostar. Bara tag prylar. Ja, men det gör jag med glädje, säger jag då. Så bara pläkar man ihop. Och sen när man kommer fram till kassan så... Ja, det blir 100 000... Och 25. Och 25. Men vi säger 100 000. Jag bjuder på 10. Ja, precis. Och sen bara säger han, fan tack så hemskt mycket för god service. Ha det bra. Ja, men vi ses snart igen hoppas jag. Ja, för tusan. Jag kommer in imorgon igen. Ja, det är väl drömkunden. Får jag nog säga. Alltså. Stänger du butiken då? Nej. Girig jävel. Jag hoppas att du kommer en till. Ja, precis. Nej, men kortfattat så kan vi väl säga så här att det blev ju vad vi behövde. Vi behövde ju fisk och vi behövde en vinnare och vi behövde få mat. Ja. Och jag måste ju säga att jag är imponerad av dina skills. Ja, tack så mycket. Det Du var inte levererat. mycket med... Nej, men jag har ju inte ens varit i närheten av en fisk. Jag får nog säga att det är bondtur alltså. Det tror jag inte. Jo, fan. Nej, jag är nej. ingen bra torskfiskare alltså.
Det var 2 blinda torskar som ville titta på mina grejer. Alltså. Ja, då fick vi lite middag. Ja, och det var gott. Ja, det var Sen i superhärligt. bänken. Det var synd att inte kom in i tv-rutan. Att ni kunde känna smaken. Aromen. Ja, explosionen Aromen. i flabben. Hur som helst, jag måste ju bara säga det. Tack för en helt fantastisk jävla rolig dag faktiskt. Ja, men tack detsamma. Det var riktigt trevligt faktiskt. Ja, skitkul. Ja. Det är inte var dag liksom man får fiska med en sån jävla king. Alltså. Smickrar det där. Ja, det har faktiskt varit jättekul. Ja. Synd, det har varit så jäkla segt. Men det gör inget, jag har haft jättekul. Ja, jo, men vad fan är ändå vet. Så att jag är superglad. Ja, men det är kul. Men hörni, tittarna, det är så här, är ni här nere i Malmö, eller i den här regionen överhuvudtaget, och behöver superexperthjälp när det gäller torskfiske, gäddfiske, havsöringsfiske, ja, name it. Gå in på Giganten, ryck tag i den här liraren, Rickard, och så säger ni så här, hallå, hjälp oss, vi behöver din hjälp. Så kommer han att guida er till det bästa ni kan få. Det lovar jag. Nu tar vi ett kast till, sen backar vi ihop här. Ja. Okej, våra platser, färdiga, gå! Ja! Alltså Rickard, Malmös gigant. En sån underbar dag på sjön med god mat, gott sällskap, jäkla massa garv, sol, mys. Ja, det går ju inte att begära något mer egentligen. Stort tack! Missa inte nästa veckas avsnitt. Boom! Där satt den! Vilken jävla herregud. Nej men vad i helvete! Nu! Nej igen! Nu! Nej! Igen?